Ämnet för dagen heter Higgspartikeln. Eller har den moderna fysiken något att säga om Gud? Och det är kanske inget sådär väldigt vanligt predikoämne eller att man kanske diskuterar det i kristna sammanhang. Men faktum är att den moderna fysiken har en hel del att säga om Gud. Och det avspeglas i att det finns väldigt många fysiker och matematiker som är kristna. Och om det nu vore som många ateister hävdar att det finns en absolut motsägelse mellan vetenskap och gudstro, då skulle ju inga fysiker vara kristna. Och ett exempel på detta är just Higgspartikeln. Och det är då en atomär partikel som jag nog vågar lova, före 2013 var det inte många som kände till den utanför fysikernas kretsar då. Men och det är alltså en partikel då som man förutsa 1964, en fysiker som hette Higgs. Egentligen var det tre olika fysiker som förutsa den var för sig. Men den förutsägelse som Higgs gjorde var den mest detaljerade och då har den fått namn efter honom. Och redan nu undrar naturligtvis tittaren då, eller publiken, hur kan man förutsäga existensen av en partikel? Jag menar, Columbus kunde ju inte förutsäga existensen av Amerika till exempel. Utan det var ju helt okänt när han upptäckte det. Han var ju på väg till Indien egentligen. Och det ber jag att få återkomma till om en stund. Men som sagt, den upptäcktes då 2013. Och att den blev så omtalad har nog till ganska stor del sin förklaring i att den också kallas gudspartikeln. Och då kan man undra, varför kallas den det? Ja, jag kan läsa här. Det är alltså en Nobelpristagare, Leon Lederman. Han har skrivit en bok om den, en populär bok då. Och den heter då The God Particle, alltså gudspartikeln. Egentligen heter boken Gudspartikeln. Om universum är svaret, vad är då frågan? Och den kom ut 1993. Och orsaken till att den hette Gudspartikeln, det var att Lederman hade kallat den något helt annat. Som var nästan lite grann en svordom. På svenska skulle man säga kanske den förbaskade partikeln. Alltså den, i den bemärkelsen att den var så irriterande. Därför att man hade inte, den måste finnas, men man hade inte upptäckt den. Den hade jäckat fysiken alltså i många, många år. Men förlaget, de ville inte ha några såna här formuleringar som var utmanande. Och då fick han ändra titeln och då blev det Gudspartikeln. Vilket han djupt har beklagat efteråt. Just för att till exempel ateister då kom att göra en jättestor sak av det här. Och låt mig ta ett exempel bland många. I juli 2013 då ställde riksdagsman Peter Persson, S, med anledning då av den här upptäckten en fråga till utbildningsminister Jan Björklund. Och han skriver så här: genom den så kallade Higgspartikeln har ännu ett avgörande steg tagits mot ett vetenskapligt bevis på att Gud inte existerar och har skapat universum. Och så slutar han med då, genom vilka åtgärder och insatser vill statsrådet krympa gudsundervisningen i skolan till förmån för Higgsundervisningen? Och det finns ju ingen fysiker som skulle dra sådana slutsatser som den här riksdagsmannen drar då. Higgspartikeln. Det finns nämligen ett problem i fysiken och det är då, varför har till exempel elektronen massa? Och det har man inte haft någon förklaring till, men genom Higgspartikeln så kan man förklara varför elektronen har massa och vissa andra partiklar. Så därför var det ju en viktig partikel. Och när man då bekräftade den här förutsägelsen 2013, så det var ju en stor triumf naturligtvis för det som kallas då partikelfysiken. Så det här är ett exempel då på att man inom fysiken matematiskt kan förutsäga existensen av ännu okända, till exempel partiklar. Och så visar det sig att de också poppar upp. De finns.
Så det var exempel ett. Jag ska återkomma sen med att förklara varför det här är intressant. Nu ska vi titta på en annan partikel. Och då får jag ta lite historik. Om vi säger det i början på 1800-talet, då kände man ju till mängder av ämnen. Vatten, ja, du kan vad du vill. Olika ämnen, stål, bly, nästan oändligt många ämnen. Och dessutom vet vi då att varje levande varelse har sitt eget DNA, det vill säga en unik molekyl då, som bara den varelsen har kanske. Om de inte är klonade då, som, eller typ bakterier och så, men till exempel däggdjur. Så det finns naturligtvis en, ja, i stort sett ett oändligt antal olika ämnen i universum. I slutet på 1800-talet då lyckades man förklara alla de här ämnena att de egentligen bestod av olika kombinationer av grundämnen, som det kallas då. Och det finns ungefär 100 grundämnen som är stabila då, något sån här. Ett är syre, ett är väte och så vidare. Och vi vet till exempel att två vätemolekyler och en syremolekyl, H2O, det blir vatten. En natriummolekyl och en klormolekyl blir salt. Natrium är ju en väldigt aggressiv metall. Klor ska vi inte tala om, en grön, mycket giftig gas. Men tillsammans blir de ett av de viktigaste ämnena i livet. Vi behöver ju salt. Och dricker man bara destillerat vatten så blir man sjuk till slut. Så att då kunde man reducera alla de här olika ämnena som fanns till ungefär 100 byggstenar. Och allt vi såg, det är bara olika kombinationer av de här byggstenarna. Sen i början på 1900-talet, då började man förstå det här med atomer då. Att grundämnena, det var alltså atomer med olika uppbyggnad. Och då frågar man sig naturligtvis om atomerna i och för sig består av någonting. De kanske också är uppbyggda av någonting. Och då fann man ganska snart, jag återkommer lite senare till det, men man fann ganska snart då att vi har då protoner och neutroner i kärnan och så kretsar ett antal elektroner runt atomkärnan då. Och då hade man liksom reducerat alla de här 100 grundämnena till 3 partiklar. Så varje grundämne är olika kombinationer av de här partiklarna. Och det var ju en ofattbar framgång. Man kan säga att det här var ju den lyckligaste tiden kanske i fysikens historia. Att alla denna myriad av ämnen som finns i naturen egentligen bara var uppbyggd av 3 olika partiklar. Problemet var att så småningom så upptäckte man fler och fler partiklar. Och så småningom så hade man upptäckt 250 partiklar ungefär 1960. Och man visste inte vad de var bra för, mer än då elektron, proton, neutron och några till. Men de övriga visste man inte riktigt. Och till och med var det så att man kanske fick Nobelpris när man upptäckte en ny partikel, men det fanns fysiker som tyckte man skulle få böta istället när man upptäckte nya partiklar, för att det ställde bara till besvär. Det blev mer och mer förvirrande allting. Men då var det en fysiker som hette Gell-Mann, en genial fysiker. Han upptäckte då att man med hjälp av en matematisk teori, då kunde man ordna upp de här 250 partiklarna i slags grupper kan man säga. Liksom ordna dem, sortera dem i vissa strukturer. Och den teorin kallas gruppteori. Och jag ska återkomma till den också lite mer i detalj. Det är kanske en av matematikens absolut vackraste teorier. Och bara jag tänker på gruppteori så knottrar det sig på ryggen på mig. Men genom då den här, att han kunde dela upp dem i de här strukturerna, då upptäckte han att det var ett tomrum på ett ställe. Det saknades en partikel på ett ställe som borde ha funnits enligt de här strukturerna han hade delat upp dem i. Och då fanns ju 2 möjligheter. En möjlighet var
det här arbetet han hade gjort var helt enkelt fel. Och det är klart, det, så kunde det vara. Men han tyckte att det var så mycket annat som stämde, så han tänkte, den där partikeln finns nog, men den är ännu inte upptäckt. Så att då så började han liksom försöka förutsäga hur stor massa har den här partikeln, vad har den för elektrisk laddning och lite olika egenskaper. Och sen så föreslog han då ett experiment man skulle kunna göra för att framställa den här partikeln om den fanns. Och det här var ungefär 1960. Och då började man då ett försök. Man gjorde i CERN i Schweiz, det här stora kärnforskningscentret. Och då körde man det 1964. Och på den tiden i när man studerade partiklar, då hade man så kallade bubbelkammare. Och det var alltså en slags behållare med flytande vätgas som var på gränsen till att koka. Den kokar ju vid kanske minus 200 grader eller något sånt. Men om det då passerar en laddad partikel genom det här, då lämnar den ett spår av bubblor efter sig. Och då kan man fotografera det med fler, från olika håll och få en tredimensionell bild. Och sen kan man mata in det i datorer. Jag har själv suttit och gjort det ganska mycket. Och sen kan man då försöka analysera vad som händer. Och nu ska jag visa den bild där man då upptäckte den första partikeln av den här typen. Den kom att kallas omega minus. Den var minusladdad och omega, ni vet alfa till omega. Det var liksom att det här är den sista partikeln, den partikel som saknas. Och bilden, första fotografiet då från bubbelkammaren ser ut så här. Och jag ska inte, hade jag varit fysiskt närvarande här, då hade jag kunnat peka och ha mig. Men det går av uppenbara skäl inte, så att vi får se bilden som poesi mera. Men det var alltså en bild, de här spåren då. Och tittar man noggrant på bilden, då ser man, det är utmärkt liksom, det är väldigt kort spår som är den här partikeln. Sen sönderfaller den till andra partiklar väldigt snabbt. Jag tror det, den levde bara i 10 uppe till minus 10 sekunder eller något sånt där. Men det är utan tvekan en omega minuspartikel. Den har alla de egenskaper då när man mätte på den som den skulle ha. Och sen har man då upptäckt flera efter detta, men det här var den första då. Och det här var ju naturligtvis en fantastisk triumf för den teoretiska fysiken. Det är återigen ett exempel på hur man med hjälp av matematik kan förutsäga existensen av helt oväntade och okända partiklar och andra saker. Och precis som upptäckten av Higgspartikeln gav Nobelpriset något år senare, så det här var naturligtvis också värt ett sånt pris då. Låt oss då först titta lite på det här med upptäckten då utav det här. Och låt oss backa lite i fysiken till 1897 först, bara för att få lite perspektiv på saker och ting. Den första atomära partikeln, den upptäcktes av J.J. Thomson, en berömd brittisk fysiker, 1897. Och det var elektronen. Och den apparatur han hade då skulle väl idag kanske kosta 2000 kronor. Och man skulle mycket väl kunna göra det hemma vid köksbordet. Och jag skulle tro att de flesta gymnasieskolor idag har en sån apparat som man har köpt in då i fysiksalen, där man kan visa eleverna precis det här. Och han lyckades då bestämma att det var partiklar, att de hade väldigt liten massa och att de var negativa. Och som sagt, det var den första atomära partikeln som upptäcktes. Så på den här tiden, som sagt, kunde en enda person göra banbrytande upptäckter. Det är lite svårare idag. Och låt oss titta då på CERN, den här stora kärnforskningsanläggningen i Genève. Och den finansieras då internationellt. Inget enskilt land skulle ha råd att ha en sån här anläggning. Inte ens en gång USA. Och vid CERN arbetar 10 000 fysiker, datatekniker och annan personal då. Och då har man en accelerator, det är ett vakuumrör som ligger 160 meter ner i marken. Ett varv runt, alltså omkretsen, är 27 kilometer.
Så man får alltså ha ett ganska stort köksbord om man då ska försöka göra det hemma. Det är en enorm anläggning alltså. Och man har egna superdatorer som man behöver, för det är otroligt komplexa beräkningar. Och vid det här röret då som går under marken, då finns det mätanläggningar som då, det är två strålar då, protonstrålar som snurrar runt där med nästan ljushastigheten. Och så snörper man ihop dem med magneter så att de frontalkolliderar. Och det kan man ju tänka sig då, när två saker frontalkolliderar med nästan ljushastigheten, då händer det saker och ting. Och då bildas bland annat nya partiklar. Och man brukar säga det att på det här sättet så kommer man nästan tillbaka till Big Bang. Och ser då vad som kunde ha funnits då. Och en sån här mätanläggning då, som mäter, den kan väga 10 000 ton. Alltså, vi pratar inte om 10 kilo. 10 000 ton kan en enda mätanläggning väga då. Och de här experimenten då för att upptäcka Higgspartikeln, tidigare har man inte haft tillräckligt kraftfulla acceleratorer för att upptäcka Higgspartikeln. Den har för mycket massa, den är för tung och därför så har man inte kunnat åstadkomma den. Men sen byggde man om CERN då för ett antal år sedan och då fick man möjlighet. Så det var det första man gav sig på då, att försöka hitta den då. Och man hade två olika experiment som skulle upptäcka den här partikeln på olika sätt. Och experimenten hittills har kostat 20 miljarder kronor. Så det, ja, ni förstår. Det har hänt lite grann. Från Thomson då, hemma på köksbordet. Nu kanske han inte var vid köksbordet, men han kunde ha varit i alla fall. Och till sådana här anläggningar som kräver alltså internationellt samarbete. Där nästan hela världen är involverad. För övrigt kan jag nämna om J.J. Thomson. Han är ju intressant på många sätt. 8 av hans studenter blev Nobelpristagare. Och hans egen son blev också Nobelpristagare. Det får man väl säga ett ganska gott betyg, eller hur? Ja, så det var det. Då ser man att när man nu ska verifiera såna här partiklar, det krävs alltså enorma anläggningar. Och det är fantastiskt då att vi har lyckats att göra detta då. Fast det mest fantastiska är kanske förutsägelserna. Nu ska vi gå ta ett steg ännu längre bakåt och gå till matematik. Nu ska jag berätta om gruppteori, som är en väldigt vacker teori. Jag ska inte gå in på det egentligen, några matematiska detaljer, utan jag ska berätta lite om hur den kom till. I början på 1800-talet så fanns en ung man som hette Évariste Galois. Han föddes 1811 och växte alltså upp då i Frankrike mitt under, det var ju revolutioner hit och dit och väldigt osäkra tider och så. Han var mycket egen och i skolan så lärarna insåg väl att han hade någon slags begåvning, men han gick sin egen väg och struntade i de andra ämnena i hög grad. Och när han sökte in då på École Polytechnique, som är kanske den mest berömda då, utbildningsanstalten då, på den tiden i Frankrike för fysiker, så blev han inte antagen. Han sökte 2 gånger och blev inte antagen någon gång. Och jag vet inte, det finns ju naturligtvis alltid mycket historier om sånt här som man inte vet riktigt om det är sant. Men det sägs i alla fall att vid en av de här ansökningarna, då skulle han lösa ett problem på tavlan och så satt de här lärarna då och skulle se. Och han löste det helt rätt. Det var bara det att han löste det med en helt ny matematik som de inte förstod. Så han blev alltså underkänd fast han hade löst det korrekt. Och det är mycket, mycket möjligt. Jag ska läsa här bara vad de skriver här på ett ställe. Jag hittade det här på nätet då. Att Évariste Galois, han var en fransk matematiker, född då i Bourg-la-Reine, som hade en anmärkningsvärd gåva för matematik. Och bland hans många bidrag så grundade han den abstrakta algebran och gruppteorin. Och de är fundamentala då för stora delar av fysiken och även datavetenskap och kryptografi och sånt. Och hans bidrag är ännu mer anmärkningsvärda därför att många av de viktigaste sakerna,
De skrev han ner på en papperslapp dagen innan han dog i en duell. Och skickade till en god vän, annars hade vi inte haft det överhuvudtaget. Så det var en mycket anmärkningsvärd man. Och han dog alltså då 21 år gammal. Och vem vet vad det hade blivit av honom. Han räknas idag som kanske en av de allra största matematiker som någonsin har levat. Och bland annat så la han då grunden för gruppteori. Och det är en slags algebra. Du som har gått i skolan, vilket ni alla har här, tittarna, har ju naturligtvis läst lite algebra. Ni vet, kvadreringsregler hit och sådana saker och löst ekvationer och så. Och i den vanliga algebran, där har vi bokstäver, A plus B till exempel. A och B representerar tal. A kanske 3 och B är minus 7 eller vad som helst. Och plus, det är då en operation. Om man skriver A plus B i gruppteori, då kan till exempel A, det kan vara rotationen av en triangel. Och B kan vara en spegling av en triangel i någon median. Och plus kan betyda först roterar man triangeln och sen speglar den. Så att den här plustecknet, ofta skriver man stjärna då i abstrakt algebra. Operationen, det kan vara precis vad som helst. Så att abstrakt algebra, den är så abstrakt så man vet inte vad bokstäverna representerar. Och man vet inte vad själva de här operationerna representerar. Men det fascinerande är då att den abstrakta algebrans regler, de gäller vare sig bokstäverna representerar tal eller rotationer av trianglar eller vad som helst. Och därför är det en, som sagt, en väldigt fascinerande teori som har en enorm betydelse. Den moderna kvantfysiken till exempel, den kan man på högre nivå så formuleras den i stort sett i gruppteoretiskt. Och det var det som sagt som han Galois då, den unge mannen, 20 år gammal, la grunden till. Men inte han vidareutvecklad då. Och den här duellen, det var då en olycklig kärlekshistoria. Och det påstås till och med då att hans, när han blev sårad då, men dog inte direkt. Men till och med hans egna sekundanter gick därifrån bara och lämnade honom att dö. Och sen hittades han då av några och fördes till sjukhus, men då var det för sent. Så där gick världen miste om någonting kanske. Och då den här gruppteorin då som skapades då början på 1800-talet. 1960 då, så Gell-Mann då kom han på att jag kan tillämpa gruppteori på alla de här partiklarna vi upptäckt nu, typ 250 partiklar. Och då lyckades han alltså med hjälp av gruppteori då ordna upp dem då i olika familjer eller grupper, vad vi kallar dem för. Och då var det en sån här grupp, det fanns det 8 partiklar, kallas en oktett. Och där fanns till exempel neutronen och protonen med, de här vanliga som bygger upp atomerna. Och så fanns det en dekuplett med 10 partiklar i triangelmönster. Och där saknades då en partikel i det här mönstret. Och det var den han gissade då att den måste finnas. Och med hjälp av gruppteorin då så kunde han till och med förutsäga vilken laddning den här partikeln hade. Den måste vara minusladdad. Och vilken massa den skulle ha. Och det finns en del andra egenskaper också som partiklar har. Och då kunde man börja leta efter den. Och som sagt hittade den då 4 år senare. Med de egenskaper som var förutsagda. Och då kan man ju ställa sig frågan då. Vad säger det här? Säger det här någonting överhuvudtaget om någonting? Ja, om vi nu tänker efter. Vi har alltså en abstrakt teori formulerad 1830 kanske, eller 31, något sånt där. Och den teorin innehåller inga som helst kunskaper om atomer. Man visste ju väldigt lite om atomer på den här tiden. De gamla grekerna till exempel, de talade ju om atomer. Atomos, det betyder odelbar. Men det hade liksom ingenting med det moderna atombegreppet att göra. De förstod då, vissa grekiska vetenskapsmän, att om man delar upp ett ämne, fortsätter så kommer man förmodligen till slut till en gräns när det inte går att dela upp mer.
Och det var det de menade var atomen. Och man trodde ju väldigt länge att den var odelbar dessutom. Vilket det visade sig då att den inte var. I gruppteorin fanns ingen som helst kunskap om atomer. Om vi tar ett annat exempel. Vi säger då att vi ska studera flygplansvingar. Och i början då på 1900-talet, man visste ju inte speciellt mycket om det. Då fick man ju bygga upp en teori. Man mätte på olika vingar i vindtunnlar, olika vingprofiler i olika vinklar och så vidare. Och så kunde man till slut bygga upp en matematisk teori då, som är en del av aerodynamiken, som används idag när man konstruerar flygplan. Men det är ju inte så konstigt att om jag bygger upp en teori för att förklara flygplansvingar, att den teorin sen kan förklara flygplansvingar, det är ju inte oväntat, eller hur? Det är ju vad vi förväntar oss. Men att en abstrakt teori som inte ens handlar om verkligheten kan förutsäga existensen av en okänd partikel och till och med egenskaperna hos den partikeln, typ då 150 år senare, det är synnerligen anmärkningsvärt, eller hur? Och vad tyder det på? Ja, det finns ju bara en förklaring. Att universum måste vara matematiskt till sin själva natur. Och naturvetenskapen visar ju också detta. Därför att hela naturvetenskapen, om vi tar de grundläggande naturvetenskaperna, kan formuleras ju matematiskt. Så matematiken, och det sa redan Galileo, den som kanske var den som mer än någon annan startade den moderna fysiken på 1500-talet. Han sa ju det att naturens lagar är skrivna i matematikens språk. Om man nu tänker sig att vi skulle ha ett slumpgenererat universum, då finns ju ingen som helst anledning att förvänta sig att det skulle vara strukturerat matematiskt. Ungefär som jag tänker mig att man kan ta vad som helst, bara sprätter ut en massa kort här på golvet, ligger huller om buller. Det finns ju ingen struktur att upptäcka där. De ligger bara huller om buller, punkt slut. Och ett slumpgenererat universum skulle vi förvänta oss vara ungefär på det sättet. Huller om buller, alltså, med andra ord. Så att, måste jag titta på klockan här bara. Så det var då lite grann om gruppteori. Jag kan också nämna då att när Gell-Mann då försökte dela in partiklarna i de här olika mönstren med gruppteorin, då upptäckte han att det tycktes som att alla partiklar då är uppbyggda av ännu mindre partiklar. Vi pratar om protoner och neutroner då. Elektronen, den är inte uppbyggd, den är bara vad den är, punkt slut. Men neutron och proton vet vi idag, och det var Gell-Mann då som föreslog först, de är uppbyggda av tre kvarkar. Och det var egentligen det som är förklaringen då till de här grupperna, att man kan dela upp dem på det här sättet. Men det visste man ju inte då, utan det var ju tvärtom att man kom fram till det genom att man hade hittat den här uppdelningen då, så att säga. När man nu tillämpade gruppteori på den här fysiken då på 1960-talet och framåt, då kunde man ställa upp sen alla partiklar på ett visst sätt då. Det kallas standardmodellen, och den gäller än idag. Och är liksom, ja, det man, där finns alla existerande partiklar då, eller minsta byggstenar så att säga, med där. Higgspartikeln finns också med där, så att det var inte bara omega minuspartikeln som saknades, men den var ju den, kan man säga, den första då. Higgspartikeln saknades också, och båda då förutsades alltså enligt standardmodellen, och båda har upptäckts sedan dess. En ofattbar triumf alltså för den moderna fysiken, och man kan säga adelsmärket för en verkligt värdefull vetenskaplig teori, det är att den kan förutsäga nya och helt oväntade saker. Det finns idag ett fenomen då jag brukar kalla amatörfysiker. Och det är alltså, ja, kan vara vem som helst. Förvånansvärt ofta är det gamla pensionerade elingenjörer, men det kan vara alla möjliga ställen de kommer ifrån, som då försöker hitta
enklare teorier. De tycker att Einsteins relativitetsteori, den känns tillkrånglad och det känns liksom för mycket science fiction. Och gravitation, allting sånt. Så då kommer de då med sina förklaringar. Och en del av de förklaringarna är väldigt listiga. Och de är ofta väldigt upprörda över att inte fysikerna lyssnar på dem och tar till sig de här nya rönen. Problemet med deras teorier är att de förklarar aldrig något nytt och oväntat. De förklarar bara det vi redan vet, men på ett helt annat sätt. Och det är inte så intressant. En teori som då är verkligt värdefull, den kan förklara, så att säga, helt nya och oväntade saker, förutsäga saker som vi inte förväntar oss. För det visar ju då att en sån teori, den avspeglar ju då på ett djupare sätt verkligheten. En teori, om vi tar den här teorin för aerodynamik som jag nämnde förut då, med vars hjälp man då kan beräkna flygplansvingar och sånt, den avspeglar ju bara det vi har matat in i den. Det är så att säga ett sätt att, ja, ska man säga, designa utifrån sånt vi redan vet. Men de här teorierna nu, de förutsäger alltså helt nya och helt oväntade saker. Och det måste ju tyda på då att de avspeglar verkligheten på en mycket djupare nivå än en teori som bara kan förklara det vi redan vet. Så det är ju väldigt viktigt detta då. Låt oss ta ett ytterligare exempel, eftersom vi ändå håller på här i matematikens värld. Och det är Dirac-ekvationen. Och det, så här ser den ut. Dirac-ekvationen, jag begär inte att någon ska förstå den. Då måste du ha hållit på med matematik ganska mycket och fysik. Och det är en ekvation då som är, också är mycket intressant. Det var nämligen så här då att i början på 1900-talet så kom ju Einsteins speciella relativitetsteori som då egentligen handlar om partiklar och saker som rör sig väldigt fort. På jorden har den ofta inte så stor betydelse för rörelse. Men i till exempel atomernas värld eller ute i universum så har den betydelse. Den har en betydelse dock, och det var att i den här teorin när Einstein satt och räknade där, då fick han fram den här berömda formen E lika med MC2. Alltså att energi och massa är egentligen ekvivalenta storheter. Det är olika sidor av samma mynt. Och det var ju en helt ny upptäckt. Och det är också intressant därför att när han formulerar relativitetsteorin, den speciella, den första 1905 då, det var ett försök att förklara ett experiment man hade gjort med man skulle mäta ljushastigheten, som heter Michelson-Morleys försök. Och det var så konstiga resultat så att ingen kunde förklara det. Och då föreslog Einstein en förklaring, och det var den speciella relativitetsteorin. Och det hade ingenting med massa och sånt att göra. Men ur den här teorin så poppade det upp det här sambandet. Och Einstein förstod ju inte själv vad det innebar först. Men idag vet vi att det är ju grunden för kärnkraft till exempel. Och också grunden för att förstå väldigt mycket av det som händer i universum. Om vi tar solen till exempel. Den omvandlar ju massa till energi. Och skulle solen inte kunna göra det, då skulle inte jag stå här och tala. Så att det är ju en livsavgörande egentligen. Så det är ytterligare ett exempel på hur en teori som är formulerad för att förklara en viss sak också kan förklara något helt oväntat som vi inte hade en aning om. Men det var inte det egentligen vi ska ta nu, utan som sagt, nummer ett, Einsteins speciella relativitetsteori förklarar partiklar bland annat som rör sig med hög hastighet, alltså nära ljushastigheten då. Sen fanns det en annan teori som kanske växte fram vid 1920-talet ungefär, och det är kvantmekaniken. Den förklarar då atomernas värld, vad som händer där. Det visar sig att den mekanik som gäller där är inte riktigt samma mekanik som gäller när du kör bil till exempel, eller den du läste i skolan då kanske om rörelseenergi och rörelsemängd och sånt där. Utan atomer beter sig och atomära partiklar beter sig då annorlunda. Och det är vad kvantmekaniken handlar om. Då var det så att kvantmekaniken kunde förutsäga då
vissa saker väldigt bra, men inte exakt utan bara på ett ungefär. Alltså det stämde bra, men inte kanske på fjärde, femte decimalen. Och det är klart att det gillade ju inte fysikerna. Och då var det en fysiker som hette Dirac, Paul Dirac, 1930-talet. Då förenade han Einsteins ekvationer med kvantmekanikens ekvationer. För den som kanske vet lite mer, då förenade han, kan man säga, Lorentz-transformationerna med Schrödinger-ekvationen. Så att Schrödinger-ekvationen blev relativistisk invariant, eller Lorentz-invariant. Men du kan se den här ekvationen som poesi också, en vacker poesi. Och jag ska inte gå in på själva ekvationen, men notera då, han formulerade den här ekvationen för att försöka förbättra mätnoggrannhet, eller rätt sagt förutsägelserna av till exempel vätespektrum, alltså de, en atom som hettas upp sänder ut olika färger. Det kallas spektrum. Det är ju så vi vet till exempel vad det finns för ämnen i solen och avlägsna stjärnor. Då kan vi titta på de här olika frekvenserna, färgerna som sänds ut, och så kan vi säga att där finns det järn och det där är kol och så vidare. Men som sagt, det var ett sätt då att förbättra förutsägelserna, och det var framgångsrikt. Efter att man hade formulerat den här ekvationen, då fick man exakta, alltså in till mätnoggrannheten, exakta förutsägelser av till exempel vätespektrum och så. Så det var en stor framgång. Men när Dirac då satt och räknade på det här, då fann han något väldigt intressant. Nämligen att den här ekvationen förutsåg att varje partikel måste ha en tvilling, eller snarare en antitvilling. Det vill säga, elektronen måste ha en antitvilling. Elektronen är ju negativ, antitvillingen är precis likadan men positiv och kallas då antielektron, eller den också fått ett namn, positron då, positiv elektron. Men varje partikel har alltså en antipartikel, så att antiprotonen, det är alltså protonens antipartikel. Och vad är då vad är antiprotonens antipartikel? Ja, anti-anti, det tar ut vartannat, så det är ju protonen då. Och sen finns det vissa partiklar som är sina egna antipartiklar, till exempel fotonen, ljuspartiklarna då. Men det här förutsade då Dirac-ekvationen. Helt oväntat, ingen hade en aning om detta. Nada. Och det var ju många fysiker som tvivlade på det här, och de tänkte att det där är väl bara någon slags matematisk grej. Jag vet inte om du kommer ihåg när du löste geometriproblem i skolan, och det kanske var en andragradsekvation med x2, och så kanske du fick då på slutet x2 lika med 4, och då är det ju två lösningar, plus minus 2, för minus 2 gånger minus 2 är ju också 4. Och då satt, och om det nu var ett geometriskt problem, det kanske var x, kanske var längden på basen i triangeln, då gjorde du en parentes runt minus 2. Varför då? Jo, därför en sträcka kan inte vara negativ. Så då sa man så här att det där är visserligen en matematisk lösning, men den finns inte i verkligheten. Och så man trodde ungefär på samma sätt då, att den här lösningen med antipartiklar, det var en matematisk lösning, men den finns inte i verkligheten. Men några år senare då, så var det en fysiker, jag tror han heter Anderson. Han gjorde experiment då, och på den här tiden då fanns inga acceleratorer som vi har idag, där man kan framställa vilka partiklar man vill och ge dem enorma energier. Utan då var man utelämnad till att titta på kosmisk strålning. Det kommer alltså partiklar mot jorden, bland annat från solen, men också utifrån kosmos, från väldigt avlägsna stjärnor som då kanske har varit på väg i miljoner år innan de når jorden då. Och det är det man kallar kosmisk strålning då. Och då gjorde man ofta så på den här tiden att då hade man stora ballonger, för att den kosmiska strålningen, den dämpas ut i atmosfären. Så för att då få så bra som möjligt, antingen så gjorde man experiment på bergstoppar, och allra helst i stora ballonger, med stora ballonger, såna här meteorologiska ballonger, de kan ju gå väldigt väldigt högt. Och då skickade man upp, då gjorde man liksom en kub utav fotografisk film, alltså lager på lager på lager med fotografisk film.
inslagen då, så att det var ljustätt. Och så skickar man upp den. Och då när en sån här partikel passerar genom filmen, då lämnar den ett spår i filmen. Och när man framkallar alla de här filmerna, då kan man se det här spåret. Och sen hade man då magneter här. Och då är det så att i ett magnetfält, då böjer en positiv partikel av åt ena hållet och en negativ partikel böjer av åt andra hållet. Och genom att mäta då den här krökningsradien, hur skarp svängen var, så kunde man räkna ut energin hos partikeln. Så man kunde alltså få fram en massa slutsatser ur det här. Och det funkade ju. Och det var på det sättet då som man upptäckte då den första antipartikeln, som var positronen då. Och sen har man ju upptäckt fler och fler. Och idag så kan man ju framställa antipartiklar ganska lätt. Och man har till exempel framställt antiväte. Och det är helt enkelt en antiproton, och runt den snurrar en antielektron. Precis som vanligt väte, då är det en proton och en elektron. Och antiväte har ungefär, eller exakt samma egenskaper då som vad vanligt väte har. Och man skulle ju kunna, så vilka ämnen som helst skulle kunna bestå av antipartiklar. Och man tror att det kan till och med vara så att det finns hela galaxer i universum som består av antipartiklar. Så där kanske just nu en antikrister står och talar, som ser ut som jag, men som är uppbyggd av antipartiklar då. Det vet man aldrig. En intressant sak med antipartiklarna, det är att om en elektron och en antielektron möts, så blir det energi. Och det blir fullständig omvandling. Allt, 100% av deras massor blir energi. Så skulle liksom en galax bestående av materia kollidera med en galax bestående av antimateria, så skulle det bli ett väldigt skådespel på himlen. Och det här är också, om man nu, vi pratar ju ofta mycket om fossilfria bränslen och sånt, atomkraft idag. Och i förlängningen, vi kanske pratar om långt, långt fram i tiden, så kan man ju kanske tänka sig att man använder antimateria för att driva då olika saker. Jag räknar ut bara på skoj att om jag jobbar på en båt en gång, eller jag har jobbat 10 år till sjöss ungefär, och då gick vi från Australien till Köpenhamn nonstop. Det tog 30 dygn, Suezkanalen var stängd då, för det var 1968. Så att vi fick gå runt Afrika. Så det var 30 dygn i sjön. Och vi brände då 900 ton olja. Det är ju rätt mycket. Men som sagt, båtar drar ju, den drog 30 ton per dygn alltså då. Men då räknade jag ut att om man kunde driva den med antimateria-materia. Att man har en behållare med materia, en behållare med antimateria. Och så liksom låter man dem där gå ihop i lagom takt. Då skulle det räcka med 0,42 gram. Istället för 900 ton olja. Så det är klart att skulle man så småningom kunna tämja det här, då har vi ju energiproblemet löst, kan man väl säga. Utan utsläpp. Så att antimateria och antipartiklar är ju intressant. Men det viktiga här, det var just detta att vi har två ekvationer. Och de har sina olika områden de verkar inom. Så slår man ihop dem. Och så plötsligt får man kunskap som var helt oväntad. Och det återigen tyder ju på ett universum då som är mer, vad ska man säga, ordnat än man föreställer sig om det uppstått av sig själv. Jag kan ta ett ytterligare exempel. Maxwell, en berömd fysiker på 1800-talet, Newton, han höll ju på med mekanik framför allt. Han kanske är mekanikens fader då. På samma sätt så är Maxwell elektricitetslärans, eller man säger elektrodynamikens fader. Och han ställde upp då 4 berömda ekvationer som kallas Maxwells ekvationer. Och de förklarar då hur ljus och radiovågor och all typ av elektromagnetisk strålning beter sig, hur den fortplantas och så vidare och så vidare. Och det är intressant då, han har själv berättat om detta då, Maxwell. Han var då djupt troende kristen. Och en ateist, han kanske säger så här då att ju mer vi upptäcker av naturen vetenskapligt, desto mindre blir Gud. Desto mindre plats blir det kvar för Gud.
Men Newton och även Maxwell, de sa ju ungefär så här istället, att ju mer jag upptäcker om skapelsen, alltså om den fysiska verkligheten, desto större blir Gud och desto mer förstår jag Gud och hur stor Gud är som har kunnat skapa någonting så fantastiskt. Men då när Maxwell höll på med det här, då fanns fyra ekvationer då egentligen, men två av dem var liksom inte riktigt symmetriska med de två andra. Och då tyckte Maxwell så här att ja, men Gud, han gillar ju symmetri och skönhet. Så då skrev han om de här som var lite annorlunda, så att de fick samma symmetri som de två första. Och sen när han började räkna på konsekvenserna av det här, då upptäckte han till exempel att det här leder då till att om vi har några elektriska strömmar på ett ställe, då kan det uppstå en elektrisk ström 10 kilometer bort utan att det finns någon kabel emellan. Och det inser ni naturligtvis, vad är det? Ja, men det är ju radio, eller hur? Man har en antenn och sänder ut där elektriska strömmar som går i antennen. Och så hemma i din antenn då, kanske 10 kilometer bort eller 100 kilometer bort, så uppstår en ström på grund av det här. Och du kan då ta emot en radiosignal eller tv till och med. Jag har jobbat då 10 år som radiotelegrafist på båtar, och då körde man i morse mycket, men det var telefoni också. Och då kunde vi ligga vid Australien och så körde vi då med Göteborg Radio som ligger utanför Göteborg hela vägen med radio på det sättet. Så att när de här ekvationerna kom då, Maxwells ekvationer, det innebar ju någonting väldigt banbrytande, att då möjligheten då till radio skapades då. Och det var ju så att även Maxwell själv trodde ju inte riktigt på det här. Men då var det en fysiker som hette Hertz, och han gjorde experiment då med det här och fann att det faktiskt var så. Det var visserligen på väldigt nära håll, men det var i alla fall några meter emellan och det fanns ingen kabel emellan. Och det visade sig att Maxwells ekvationer stämde då. Så det har vi ytterligare ett exempel på. Maxwell förändrade inte de här två ekvationerna av några matematiska eller fysikaliska skäl, enbart på grund av skönhet, symmetri, som han då, vad ska man säga, motiverade utifrån sin tro på en Gud som skapar vackra saker. Så det är ju så med forskning, att det är ju många fler faktorer som finns bakom då än bara logik och observationer och så, va? För att bara återgå lite då till Higgspartikeln och titta lite grann på mer dess, vad ska man säga, betydelse då i den här debatten som kom. Jag har ju redan citerat vad den här riksdagsmannen sa då. Men det förekom ju massor med tidningar. Jag har ett klipp här från Göteborgsposten 4/7/2013 om Higgspartikeln då. Den förklarar varför alla andra partiklar i världsalltet har massa. Det gör den för det första inte. Därför att protonens och neutronens massa kan man förklara på annat sätt. Åtminstone större delen av den. Så det stämmer ju inte. Men det kanske inte spelar så stor roll. Det innebär med andra ord att partikeln kort och gott förklarar universums existens. Det kan den väl inte göra. Därför att universums existens, den förklarar istället, i ett universum som existerar så förklarar den vissa saker. Men jag menar, universum kan ju inte börja existera på grund av Higgspartikeln. Alltså förklarar den inte universums existens. Så det är en helt felaktig slutsats, och det är ju naturligtvis ingen fysiker som skriver detta, utan det är ju just då journalister eller debattörer då som har då en ideologi, ateistisk förmodligen då. Och så utifrån sin okunskap så säger de saker och ting. Låt mig då istället citera, det var Östgötakorrespondenten. Där skriver professor Carl Fredrik Berggren vid Linköpings universitet. Han är också ordförande i Svenska fysikersamfundet. Och han tycker då precis som jag att upptäckten av Higgspartikeln har fått för stora proportioner. Och han gillar inte namnet Gudspartikeln, och det gör ju inte Lederman heller. Han vill ju ha ett annat namn. Och då säger han så här avslutningsvis om Higgspartikeln. Och här är då en fysiker som talar. Det är bara trams allt som skrivs. Higgspartikeln är bara en bit i ett pussel. Punkt slut.
Det var en viktig upptäckt, den bekräftade standardmodellen. Men som sagt, den förklarar inte universum, den förklarar inte hur ett universum kan uppstå eller varför det existerar. Den förklarar bara varför vissa partiklar har massa. Och det är ju gott så, eller hur? Och man kan säga då att förutsägelsen av Higgspartikeln då, och de andra jag har tagit upp nu då, det utgör snarare ett starkt bevis för att universum är matematiskt då till sin innersta natur och i förlängningen då att det finns en skapare. Varför skulle universum vara matematiskt till sin innersta natur om det är slumpmässigt? Det finns ingenting, det som är slumpmässigt har ju ingen struktur normalt om det är verklig slump. Man pratar om brus. Brus, det är vad du hör i högtalarna när du inte har någon signal, alltså ljud eller vad det nu är för signaler. Och det kallas vitt brus för att det innehåller då i stort sett alla frekvenser. Om du sätter örat då, du sätter på din stereo eller vad du har och drar upp volymen lite och så sätter du örat in till högtalaren och hör du liksom det här väsandet då, va? Och det är vitt brus då. Men det finns ingen struktur där, det är själva definitionen. Det är bara slumpmässigt allting. Men däremot när någon talar och du plötsligt hör en röst i det här bruset, det är inte slumpmässigt. Då är det information som propageras då, så att säga. Avslutningsvis då, eftersom det här skulle handla då om fysiken, vad har den att säga då om Gud? Så kan vi titta på en annan sak som också har väckt ett stort intresse och det finns mycket debatter. Och det är då naturkonstanterna. På 1930-talet så Dirac, som jag nämnde förut, Dirac-ekvationen, ni fick se en bild på den förut. Han hade inget att göra, kanske någon dag, och istället för att lösa korsord så satte han sig med ekvationer och lekte och bollade lite grann. Och då tänkte han så här att elektronen till exempel, den har en viss elektrisk laddning. 1,602 gånger 10 upp till minus 19 ampersekunder vill jag minnas. Det spelar ingen roll. Men det är alltså en viss mängd elektricitet. Alla elektroner innehåller samma mängd elektricitet. Och det är just det här. Och då är frågan, varför innehåller elektronen just den mängden? Varför inte lite mer eller lite mindre? Eller varför inte mycket mer eller mycket mindre? Och då satt han sig och så räknade han då så här att vad skulle hända om elektronerna hade haft lite mer massa eller lite mindre? Vad skulle det få för konsekvenser? Och då visade det sig att han fann då att om elektronens laddning skulle vara 5% mer eller 5% mindre, då skulle inga kemiska föreningar kunna existera i universum. Och då skulle naturligtvis inget liv existera. Vilken tur att elektronen fick rätt laddning, eller hur? Och sen började han undersöka andra saker. Till exempel gravitationen, det är ju en kraft. Bland annat, det finns ju fyra krafter då. Elektrisk eller stark kraft in i atomkärnorna. Elektrisk kraft, svag kraft som har med radioaktivt sönderfall att göra. Och så gravitation. Gravitationen är en väldigt svag kraft, men den finns där. Och vad skulle hända då om gravitationen var lite starkare i förhållande till de andra krafterna? Då fann han samma sak där, att om gravitationen skulle vara 5-10% starkare eller svagare, då skulle det inte finnas några planeter som kunde hysa liv. I varje fall inte liv som på något sätt liknar vårt liv, alltså som har vatten i flytande form och så. Och sen har ju andra forskare spunnit vidare på det här och idag känner man ju till då kanske 100 sådana här naturkonstanter som är avgörande för att liv ska kunna existera. Vilken tur att universum fick de här rätta egenskaperna när det uppstod av en slump, eller hur? Det finns till exempel en bok som heter The Anthropic Principle som är på 700 sidor. Jag har haft den, men jag gav bort den när jag flyttade till Portugal. Jag kunde inte ta med allt. Som är mycket intressant. Som är skriven av två fysiker som heter Barrow och Tipler. Och båda när de började skriva boken var de ateister. Och nu deklarerar båda sig som kristna. Och Tipler skrev till exempel i ett sammanhang så här att
Jag hade inte kunnat tänka mig att jag en gång, för han skrev en bok där han försvarar kristendomen då, bland annat. För några år sedan hade jag inte kunnat tänka mig att jag skulle skriva en bok som försvarar kristendomen. Så han blev så övertygad utifrån de här naturkonstanterna. Det kan bara inte vara så. Det kan bara inte vara en slump att det blev så här av sig självt. Så det ledde alltså till att han böjde knä för Jesus, helt enkelt. Och då är en intressant fråga. Hur har då ateisterna försökt kontra det här då? För det här är ju tunga puckar för dem, naturligtvis. Det är ju inte alls roligt för dem att höra. Ja, då har man ju till en början så hade man ett argument. Och sa man så här att de här naturkonstanterna måste ha rätt värden. Annars skulle vi ju inte vara här och fråga oss varför de har rätt värden. Och det är ju naturligtvis sant i och för sig, va? Jag menar, om de hade haft fel värden, då hade det inte funnits något liv. Och ingen som kunde ställa några frågor. Men det är ju ändå ingen förklaring. Eller hur? Frågan återstår ju. Varför har de rätt värden? Och då har man liksom försökt att utveckla sina resonemang. Och det senaste då som... Och det är alltså även ateistiska fysiker naturligtvis som spinner på det här då. Och det är teorin för parallella universum. Jag misstänker att flera av er har hört talas om detta. Det skrivs ibland om det i media. Och det är ju lagom, vad ska man säga, fantasieggande. Det är ju sånt här som New Age älskar till exempel, givetvis. Vad innebär då parallella universum? Jo, det innebär så här att om ett universum skulle kunna uppstå av sig självt, ponera det, då kan naturligtvis två universum uppstå av sig självt också, eller hur? Som är parallella, alltså inte på samma ställe då, eller i andra dimensioner. Och då tänker man sig så här att det finns oändligt många universum, förmodligen säger man då. Och det är klart att om vi säger att du har oändligt många kortlekar, och de är blandade allihopa, då kommer du ju ha alla möjliga blandningar där, givetvis. Någon kortlek ligger ju korten i ordning och sen har du alla blandningar då. Och då tänker man sig på samma sätt då, att finns det oändligt många universa, då kommer de här naturkonstanternas värden att variera. Men det kommer åtminstone att finnas några universa där de har rätt värden för att liv ska kunna existera. Och det är ju naturligtvis helt i enlighet med sannolikhetsläran. Finns det oändligt många parallella universa så blir det ju så naturligtvis. Och då menar de det förklaringen då. För att de flesta universa är tomma. Det finns inget liv där. Och då finns det ingen som kan ställa sig frågan. Och så finns det kanske några få universa. För sannolikheten är ofattbart liten. Det är klart att det är uppskattningar. En uppskattning säger 10 upp till minus 230. Alltså 0, och så 229 nollor och en etta. Och det är ungefär sannolikheten då att om du köper då 5 lotter, alltså 5 olika lotterier, de här stora som är, jag vet inte vad de heter i Sverige längre, men trisslotter och vad det är. Köper en av varje och så vinner du högsta vinsten på alla 5. Du köper bara en lott av varje. Det har aldrig hänt och kommer aldrig hända. För redan där är sannolikheten väldigt liten. Men det här 10 upp till minus 230. Det innebär att du varje lördag köper de här. Och sen så vinner du högsta vinsten på alla 5. I biljoners, biljoners, miljarders, triljoners år i följd. Och det är ju ingen som tror att det vore möjligt. Men det är klart, finns det oändligt många universa. Då kanske det ändå finns något universa där... Vi har de här rätta värdena då, va? Men då uppstår omedelbart ett problem. För vad säger ateisten? Jo, ateisten säger så här. Jag kan inte tro på en gud som jag inte kan observera med vetenskapens instrument. Jag kan inte tro på en gud som jag inte kan observera med vetenskapens instrument. Men teorin för parallella universa, den säger då att de här andra universa går inte att observera. Det finns inga växelverkningar mellan de här olika universa. Så det går aldrig att bekräfta att de finns. Och här har ju ateisten ett dilemma då, va? För som sagt, han säger, jag kan inte tro på en gud som jag inte kan mäta med mina instrument. Och i nästa ögonblick, då accepterar han existensen av oändligt många universa som man inte kan observera med vetenskapens instrument.
Och det får bli min avslutning då med följande kommentar. Det är inte lätt att vara ateist med hedern i behåll.